اسمي كبار يا رسولة بفان كومر انت اللاس ليمون نعيش بدني بفان سيد موت مي اوكي اوكي لنا نيري لنا نيري بفان دي كومر لاس ليمون يا بيت اوكي اوه لنا نيري ففان اريو Det är mycket det här. Vad fan? Lämna. Vad fan, ta det lugnt! Örnen till Örnäster, kom. Örnen, här. Gick landningen bra? Ja, allting är klart. Kom. Från och med nu, total radiotystnad. Kom. Uppfattat. Klart. Klart slut. Menige Larsson, vad fan tog du vägen? Jag trampade bara mina. Det är lugnt. Kom igen nu, grabbar. Ja, det är bra. Okej, de här jävla knarklangarna blir en lätt match. Ja. Take me! Okej. Den gör vi vakttornet. Jag tar den jävla pussin. Jag tar den jävla fossen. Vad fan, jag tyckte jag hörde någon jävel, men här är fan ingen ju. Örnästet kom. Örnästet här. En tyst. Bra. Klart slut. Nej, nu jävlar det time för Big Boss. Eller hur? Jajamän, nu är det time med hårdanska nu. Jävlar. Ja!
måste vi få en pyst. Kommer den där lasten knark då? Jag måste gå och skita. Jag tar pappret. Strypen neger. Fy fan, jag längtade efter det där. Knarket. Vad fan? Blädarjävel! Vi är framme! Nu slår vi till! Rigga Big Boss! Wow! Vad fan håller du på med? Det bränner ju skiten! Det blir mycket starkare! Vad fan, det är nog det där! Fan, jag tror jag fick en! Jag går in! Vad är det? Det var slipsten!